nu är det dags för ny Brynäs-match. Mötet blir Karlskoga. Jajamän, det är femte Brynäs-match i rad nu alltså. Det är lite sjukt. Ja. Det är lite sjukt. Vi är typ inte ens varit på tre matcher i rad innan. För att vi bor i Stockholm, så det tar ju en stund att åka liksom. Ja. Men ja, femte i rad. Jag tror slutresultatet blir 4-2 Brynäs. Jag tror inte det blir så stor vinst idag faktiskt. Greg Scotty kommer förmodligen vara tillbaka. Jag gissar 6-1. 6-1, okej. Okay. Vem blir matchens lirare tror du? Ja, Redin är inte med ikväll. Men vi får smälla på en Greg Scott ändå. Vet du vad jag säger? Indrasis, hattrick och matchens lirare. Oh. Ja, så onsdags match, det kan inte bli mycket bättre än så här. Alltså. Jag är otroligt taggad. Ja. Alltså, finns det något bättre än att titta på Brynäs? Solen skiner, du får hoppas på att Gävle skiner också. Jajamän. Nej, nu börjar det fyllas på med folk här alltså. Det ryktas om 6300 tror jag. Ganska bra publiksiffra. Ja, det är ju en ganska bra publiksiffra för en onsdag kväll liksom. Ja, så, faktiskt. Vi hoppas på bra stämning och självklart blir det vinst. Oh, intro. Jävla med intro. Jävla med intro alltså. Idolerna, eller idolen faktiskt, är Niklas Bäckström. Ture Hedqvist. Jävla kung alltså. Ja, riktigt jävla kung. Wisselström, då blir bäst i Brynäs och spruta in mål. Och då kommer vi också att få se alla hans målfester. Och efter det ser jag fan fram emot alltså. Ska spela och träna tennis i Gävle Tennisklubb. Idolerna, det är Jack Kopacka, Greg Scott, Vincent Melin. Ja, alltså, den där målsprutan han vill man ha i framtiden i Gävle alltså. Indrasis hattrick och så var nära på att göra andra ikväll nu. Med riktigt snygg räddning i alla fall. Alltså jag tror nästan Klara blir matchens lirkare idag. Ja faktiskt. Han har varit riktigt bra idag. Riktigt snygg räddning. Viktigt. Efter en snygg plock på Klara så måste man plocka sig med lite smörad popcorn. Han ska ringa på målet eller? Betalning alltså. Vad sa du? Jag såg ingenting. Jag såg absolut inte om de var inne eller inte alltså. Nej, så jag litar på domarens beslut här. Tänka på oss. Inte krossa mållinjen. Nej. 2-1. Men Klara kan fan inte göra något åt den där alltså. Nej, någon styrning. Det var press i typ 5 minuter. Jag tycker att han gör ett jävla bra jobb alltså. Nej, man känner på sig att det skulle komma snart alltså. Men fan, jag blamear inte Klara på den. Passa kompakt. Lösa resten. Det där måste man ringa på. Eller? Alltså nu blir jag... Ja men det där måste de titta på. Jag tyckte det var mål. Ja men vänta. Vänta, vi kikar på den. Om den är fri. Ja. Det är mål. Vänta, va? Då ska jag inte ringa på det. Vad händer? Vad är det som händer där? Varför blinkar den? Det där måste man ju ringa på åtminstone tycker jag. Ja.
Domarna dömde bort målet, vill inte titta på det. Så situationsrummet ringde in så att domarna ska börja titta på det liksom. Det är skamfullt. Att de säger i också. Alltså situationsrummet har ringt. Ja, i högtalarna. Ja. Ja, det är lite... det de säger, situationsrummet vill prata med. Sa de det? Ja. Va? Det ska ju vara mål. Efter din bedömning, spelet anses vara stoppat. Alltså det där är ju... Det är helt jävla sinnes. Där då! Nej. Vad gjorde han? Gjorde han? Det var ju Noel Nord som gjorde det. Det var han som gick där bort den där. Ja. Alltså jävla vad kul. Alltså vad är det för dingos? Han skickade ju. Alltså det hade varit årets mål i femte matchen. Ja. Ja! Vilken wacken. Ja. Slog till han lite. Ja, två perioder gått. 4-1 till Brynäs. Jag är nöjd med hur det ser ut än så länge. Ja. Alltså, det skulle ju varit 5-1 egentligen, tycker jag. Med det där bortdömda målet. Jag gissar Indrasis hattrick. Det går inte riktigt nu alltså. Det går ju, men det kommer inte bli 4-2 som jag gissar. Ja, men det är jävligt kul att 0-0 fick jag målet direkt efter. Ja, det var ju sjukt med hans målfest alltså. Ja. Jag såg inte ens den förrän du sa den. Jag såg den på reprisen. Men sen, jag tyckte de sista 10 minuterna så det såg ut som cirkushockey från Brynäs. Ja, alltså, de körde svin. Jag tycker de var lite tillbakapressade i början av andra. Ja. Men i slutet av andra... Då lekte Brynäs. Nu står vi här med, vad heter du? Erik. Och vad heter du? Elias. Och vad tror du slutresultatet blir? 6-2 Brynäs. Och du då? 7-2 Brynäs. Kvist, ge mål! Vi är glada efter Brynäs vinst, så nu ska vi till Brynäs-koppen. Ja, som vi sa. Köpa någonting. Förra matchen när vi vann, då blev det inköp i Brynäs-koppen. Nu ska vi se till att göra det nu. Får se vad det blir. Ja. Kan bli en penna, kan bli en tröja, man vet aldrig. Nej, men jag tror jag kör lite... Jag går på stordåd om vi vinner mot typ Björklöven kanske. Men idag så kör vi lite en nyckelring faktiskt. Den var gullig. Ja, riktigt fin faktiskt. Ja, faktiskt. Vi kör på den. Nej, rolig vinst. Roligt inköp i Brynäs-koppen. Jag har inte mycket att säga. Men den jag vill utse som matchens lirare, Klara. Ja, självklart. Alltså, utan honom så hade det kunnat vara match liksom. Ja, ja. Jag tror Karlskoga hade 37 skott. Ja, han släppte in två av dem. Det där är... Och ett egentligen var ju lite tveksamt. Ja, ett var tveksamt. Det ska inte vara mål. Lite sparkrörelse. Ja, men alltså... Helt alltså, sjukt match av Klara. Och speciellt den här räddningen alltså. Ja, den var helt sjuk. Jag hoppas... att den kommer med i highlightsen sen. Ja, man hoppas att den blir uppmärksammad också på lite Instagram stories av Hockey och Svenskan och Simor och de där. Ja, för den var galen. Det var magi. Ja, men stundtals gick jag till en alltså, brutalt bra match av Brynäs. Ja, ja. Alltså, vi tappade lite i början av... Var det början av andra? Nej, men alltså... Det är sjukt. 5 raka. Ja. Det är kul. Obesegrade alltså. Ja, så nu hoppas vi på Nybro borta på fredag. Tyvärr kommer inte vi vara där, men vi kommer sitta bänkade vid tv-soffan. Oh, ja. Men med det sagt så hörs vi i nästa Brynäs-vlogg. Det gör vi. Hörs.